Hur låter fåren? Bä. Ja. Bä. Och hur låter vovvarna? Bä. Vovvarna. Bä. Ja. Woo, woo. Bä. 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 Katten då? Bä. Au. Och Pippi? Bä. Bä. Pippifåglarna? Bä. Bä. Pippifåglarna. Mamma. Kan du säga pappa? Bä. Bä. Kan du säga mamma? Mamma. Vad sa du? Mamma. Ja, mamma. Kan du säga hej? Hej. Kan du säga bu? Bä. Bä. Kan du säga hej då? Hej. Hej då. Kan du säga tack? Tackar. Kan du säga varsågod? Varsågod. Ja, varsågod. Vad säger man till hästen? Kan du klicka med tungan? Jag klappar händerna kan du. Kan du vinka? Hej hej. Akta din fot. Är det blä? Vad är det som är blä då? Mm. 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 Ja, det är du. Tut tut. Var sa du tutten? Nej, det var ju hästen. Kan du göra så här? Kan du pussas då? Ja. Kan mamma få en kram? Så mysigt. Puss och en puss.